Jag ska pricka in de här punkterna i ett koordinatsystem. Och Då har jag x-axeln här och y-axeln här. Och När jag sätter in en punkt så har jag x-värdet komma y-värdet. Så punkten a har x-värdet 5, y-värdet minus 2. Och var hamnar jag då någonstans? Då ska vi se. x-värdet 5, då hamnar jag där. y-värdet minus 2, då hamnar jag i den punkten. Och Så kan vi skriva här att där har jag koordinaten a. Och så sen tittar jag på B07. Då är x värdet här är 0 y värdet är 7. Och då hamnar jag på den punkten där. Och då ser jag att det här är punkten B. Och så sen går vi vidare till nästa punkten C minus 3 minus 4. X värdet minus 3 y värdet minus 4. Då hamnar jag i den punkten. Då hamnar jag, kallar jag den för C. Och så sen punkten D här då. Minus sex 0. Så X värdet är minus 6 och Y värdet är 0. Och då hamnar jag där. Och då kallar jag den punkten för punkten D. Sådär.